Hej och välkommen! Halvvägs till jul, 12 december va, eller hur? Så jäkla häftigt, nu är det bara några dagar kvar. Dagens träningspass, tuffare för benen idag. Så att, ställ en intervallklocka, ställ den på en minuts arbete och 30 sekunders vila. Så vi har tre stycken övningar och vi ska göra tre stycken varv. Hänger du med? En minuts arbete, 30 sekunders vila, tre övningar, tre varv. Så det blir, vad blir det? Nio stycken intervaller. Så första övningen, då kommer vi göra utfall steg fram och tillbaks med ena benet. Mitt glitter håller på att rasa bort. Så att jag väljer ben själv såklart, men jag tar ett steg. Det är alltså en minut. Väljer jag höger ben till exempel så går jag fram, bak, fram, bak, fram, bak. Och så vidare i en minut. Vila 30 sekunder. Sen kör jag samma sak på andra benet. Fram, bak, fram, bak. I en minut. Benen ska kännas lite stumma så. Och så sista intervallen efter 30 sekunders vila. Korta knäböj. Och då ska vi vara... Här nere är det liksom ganska lätt. Här är uppe ganska lätt. Här någonstans är det som värst. Så ska jag bara gunga upp och ner här i en minut. Alltså en minuts arbete. 30 sekunders vila. Tre varv. Första intervallen. Utan steg. Boom. Boom. Fram och tillbaka på benet. Andra intervallen. Utan steg. Fram och tillbaka på andra benet. Tredje intervallen. Korta knäböj. Leende på läpparna. Okej? Okay? Så, halvvägs till jul nu under december. Hoppas ni är lika taggade som jag på fortsättningen. Ni är grymma som gör det här. Och se till så att ni får med resten av bekantskapskretsen nu sista 12 dagarna. Ses imorgon!